Hej nya medarbetare! Välkommen att arbeta hos oss, fostrans- och utbildningssektorn. Det är fint att också du kan nu främja Helsingforsbornas uppväxt, utveckling och inlärning. Hej, jag är chef. Jag har gjort en introduktionsplan åt dig. Jag har utnämnt en eller flera personer för att hjälpa dig i introduktionen. Hej arbetskompis! Vi hjälper dig att få en bra start i arbetet. Fint att ha dig här. Att introducera en ny medarbetare i arbetet sker enligt en introduktionsplan som chefen gjort upp. En eller flera personer i arbetsgemenskapen har utnämnts till introduktionshandledare. Tillsammans med dem går man den så kallade introduktionsstigen. Därtill påverkar varje medlem i arbetsgemenskapen hur den nyanställda kommer in i arbetet och arbetsgemenskapen. Det första steget är att bekanta sig med arbetsplatsen, arbetsgemenskapen och arbetet. Vilka slags uppgifter ingår i arbetsdagen? Vem arbetar man tillsammans med? Var finns den viktigaste informationen och säkerhetsanvisningar? Introduktionen i arbetet kan ske under arbetets gång genom att arbeta. Den nya medarbetaren får stöd av det elektroniska material som finns på Helmi intranätet samt av arbetsplatsspecifikt introduktionsmaterial. Beroende på arbetsuppgiften deltar man allt efter behov i utbildningar och introduktionsdagar. Kom också ihåg de personalförmåner som Helsingfors erbjuder. Under introduktionen ska man också ordna diskussionstillfällen där man i lugn och ro kan diskutera olika situationer och känslor som uppstått i arbetet. Det lönar sig att ta upp saker som man funderat på så att det inte i onödan belastar sinnet. Det lönar sig också för den nya medarbetaren att vara aktiv från första början och fråga om oklara saker, berätta om sina egna kompetenser samt dela med sig av sina tankar och idéer med arbetsgemenskapen. Vid problem kan hjälp i första hand fås av chefen och arbetskompisarna. Chefen får dessutom stöd av anställda inom förvaltningen på Kasko, fostrans- och utbildningssektorn. Vid behov kan man också få råd av det arbetarskyddsfullmäktige, förtroendemännen och företagshälsovården. Helsingfors stadsstrategi styr också arbetet vid fostrans- och utbildningssektorn. Introduktionen omfattar allt från frågor kring den egna arbetsplatsen till sektorn och staden. Staden arrangerar varje år gemensamma dagar för nyanställda. För att stödja arbetshälsan och den professionella utvecklingen erbjuds nya medarbetare bland annat välbefinnande grupper och kollegialt mentorskap. Företagshälsovårdens experter hjälper till med arbetsergonomin och med att hantera belastning i arbetet. Vid behov hjälper de arbetarskyddsfullmäktige och förtroendemännen också medarbetarna i olika frågor kring arbetslivet. I god tid innan prövotiden går ut ska den nya medarbetaren och chefen föra en förberedd mellandiskussion om introduktionen i arbetet. Hur förlöper arbetet? Introduktionsplanen ändras vid behov. Prövotiden går ut. Efter ett halvt år i arbetet har man ett utvecklingssamtal, eller framgångssamtal som vi kallar det. Introduktionen i arbetet fortsätter i enlighet med kompetensutvecklingsplanen. Vilka utbildningar kunde vara till nytta i arbetet? Att lära sig ett nytt arbete och att komma in i arbetsgemenskapen tar tid. Men oroa dig inte. Det finns alltid hjälp att få och man lär sig så småningom nya saker tillsammans med arbetsgemenskapen. Lycka till med din karriär på Kasko!